Hejsan allihopa. Hejsan. Kör en liten Team Defender här på Dome. Med P90 custom och MP9 suppressor. Ja, någonting jag ska prata om i det här gamet är lite hur ni ska kunna, till exempel hur ni skickar in till Top 5 Play som jag tänkte prata om. Varför jag inte la upp videos förra veckan. Och hur jag nog kommer fortsätta. Jag kommer nog göra om i schemat. Den första saken jag tänkte prata om är varför jag inte la upp videos förra veckan. Under onsdag, tisdag och måndag så hade inte jag... det var måndag, tisdag, onsdag. Då hade jag ingen internet alls. På torsdagen så hade jag absolut ingen ork att ladda upp. På fredagen så fungerade inte, det bara krånglade hela tiden när jag skulle göra kommentarer. Och i lördags och i söndags så har jag inte kunnat ha tillgång till någon dator. Så det är därför jag inte har kunnat lägga upp. Så jag är väldigt ledsen, hoppas det här räcker. Jag kommer försöka lägga upp lite mer MV3 den här veckan. För jag tror att det är många som gillar MV3 och de som har subbat på mig. Det är inte bara Minecraft. Så då blir det lite mer MV3. Den andra saken hur ni ska kunna skicka in till Top 5 Plays är att det kommer jag troligen starta nästa vecka om jag får tillräckligt många klipp. Då startar jag nästa vecka och jag kommer lägga min mailadress i beskrivningen och ni kan skicka in. Sen så det får inte vara editat och ja, det får inte vara massa skrik i videon. Det är typ det jag säger att ni vet på. Vilken var den sista grejen? Jag kommer troligen göra om i schemat. Ni kommer få skriva i beskrivningen hur ni tycker att schemat ska vara. Och så kommer jag lägga upp lite som jag själv tycker den här veckan. För jag tror inte att schemat kommer fungera så bra. Och ja, det är typ det. Jag kan prata lite mer om det här gamet. Är att jag får rätt bra stats. Jag tror att det var 27-2. 29-2 eller 27-2. Det är bästa det. Och en annan sak är att jag lyckades komma med i Dilfens Top 5 Plays. Jag kom på fjärde plats för den. Jag tycker att jag trean i Top 5 Plays inte skulle vara med för det var Pride och det är inte speciellt kul att se Pride infekter. Så då blev det lite sviken, jag tror. Och femte platsen var helt klart lite bättre än mig. Men nu ska jag inte prata mer om det för nu är gamet slut och jag får tacka för mig. Hej!